Ja, då skulle jag vilja få be och hälsa alla välkomna till denna konsert med Fnyko. Det betyder Färingsö nya kammarorkestern. Den skapades av musiknästorn här ute på ön då, Holtsberg, för många, många år sedan. Vi är ju som sagt nästan en full symfoniorkester. Det fattas några, men vi spelar symfonimusik mestadels som är anpassad för den här orkestern. Och vi övar en gång i veckan och det är nästan 100% i närvaro. Så det kan ju bero på dirigenten, man vet ju aldrig. Det var väldigt kul på de här sammankomsterna. Och idag ska vi framföra några olika verk. Vi kommer att ha ett litet sjok med fyra stycken relativt korta stycken som är från den vanliga repertoaren. Det är alltså då, vi börjar med Czerny, och sen Beethoven, och sen är det Bach, och så är det Schubert. Och jag kan säga lite om de här. Czerny är väl någon som man kanske inte känner till så mycket. Men han var ett underbarn på många sätt. Han skrev sitt första verk när han var 7 år, men han var framförallt en otroligt driven pianist. Och han skrev mycket musik för pianister, inte bara som för att de skulle vara vackert, utan han skrev det för att de skulle bli duktigare som pianister. Han läroböcker och etyder och mycket sånt. Så man kan säga att han skrev musik för utövaren. Så nästa stycke kommer att vara av, det är en marsch vi spelar för. Nej, en marsch som vi börjar med. Sen kommer då Beethoven, en tysk dans. Och om man nu skulle säga vem Beethoven var, vem han skrev för, så sa han själv så här när han var helt döv och när han höll på att skriva sin 9:e symfoni. Så skrev han att jag har fått en sån gåva att kunna skriva musik, så den måste jag göra för mänskligheten. Alltså. Och det är ganska intressant då att den hymnen vi har i Europahymnen som vi kallar det, är Beethoven. Han har skrivit den för mänskligheten. Det kan ju vara någonting sånt. Sen efter det kommer Bach, och han var otroligt djupt religiös. Och han kan man ju säga skrev för det andliga, för det var, han kände att han skrev direkt till Gud med sina stycken. Alltså. Och det är ju några otroligt fina stycken som han har producerat. Och så har vi Schubert, som jag tycker man kan säga att han skrev för skönheten. För det är få som har så vackra melodier som Schubert. Och liksom, det är otroligt sensibel musik. Men så försökte Helga påminna mig om att vi ska börja med en annan låt. Och den sparade jag till sist eftersom det är den vi kommer att börja med. Det är en liten barocketyd. Och den här kompositören, han är född här i Stockholm 92. Han hade en liten tur i Torsby under sina förskoleår, och sen har han varit Västerortrogen sedan dess. Han började egentligen på KTH, men det blev Piteå musikhögskola istället. Och där sysslade han med framförallt som instrumentalist på cello. Men han började väl redan där och var intresserad av kompositioner. För att den första kompositionen som är känd av honom, då var han 7 år som kände. Hela en apa satt i solen. Men och sen så gick han ut då i Piteå och han gjorde sin masteruppgift då med mikrotonal musik. Det är alltså då istället för att man har tonsteg som da da da, så spelar da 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 da. De är mycket mindre tonsteg. Så att på en skala som vi säger mellan
oktaver så fanns det massor av toner. Och där har han sysslat med en hel del. Så man kan säga att han är ju den kompositören som har ägnat sig åt de små noterna. Och han sitter där borta, det är vår dirigent, Viktor Elin. Thank you.
att ni applåderar tycker jag, så ni kan kompositörernas kompositör. Han var oerhört skicklig att komponera och kunna besätta ett stycke med rätta instrument och få klanger som man ville. Så Mendelssohn har liksom utvecklat hela den här repertoaren med symfonier och så. Men vi ska spela en utdrag ur symfoni nummer 4 som kallas den italienska. Men innan det så ska vi få ett litet extra nummer här. Det är Holger som kommer att läsa en dikt för oss. Ja, och det här blir en dikt av Ruben Nilsson som är en, man får väl säga, arbetarpoet, konstnär, visdiktare och plåtslagare. Han bodde mycket i Hagalund i Solna, bröder Haga då. Och han har gjort många roliga visor, mycket humor, mycket skoj.
en del långa och nu så passar det bra med en kort dikt. Så här blir en riktig kortis. Så då börjar jag. Den heter väl Fjärilen i Hagadund, tror jag den här heter. Nog är det konstigt med såna här poeter. Min mamma har en liten bok av den där Bellman, eller vad han heter. Men somligt låter ända bort i tok. Vad menas med att skjul tillaga? Vad säger Träarbetarnas förbund? Nej, sånt kan låta bra i Haga, men säg det aldrig här i Hagalund. För vi kan snacket i byggnadsfacket, och vi kan bygga kåkar både med tak och grund. Ja. Thank you.
Har vi sista stycket på konserten som jag kommer fram till, och det är en svit som en dirigent har skrivit, och utan ska vi spela två av satserna. Jag tycker du kan berätta något om den kanske. Ja, den är skriven för Frico, svit till Frico heter den. Den andra satsen, den vi kommer börja med, skriven som en
studie kan man säga på en ton. Det är en väldigt entonig melodi, men den är ändå väldigt tråkig, om jag får säga det själv. Den andra satsen ni kommer att höra, sats 3, lite mer Lars-Erik Larssons lyriska hornsolon, ett väldigt vackert tubasolo. Så en melodi som kommer, och så lite andra melodiska mellanspel mellan den. Det är första gången den spelas, så jag hoppas... Thank you.